Hej! Idag så tänkte jag visa ett program som jag tycker är väldigt användbart om eleverna ska hålla redovisningar eller tal, alltså muntliga framträdanden eller något annat. Det heter Flipgrid. Det finns både som app och som hemsida. Så om jag skriver flipgrid.com här så kommer vi dit. Ja. Då kommer man till den här sidan. Jag visar från lärarperspektivet först. Så har du inget konto så måste du skapa det, och det gör du genom att klicka här uppe, Educator Sign Up. Och som det står här så behöver studenter, alltså elever, behöver inte ett konto, utan de får en kod av dig som de använder istället. Men du som lärare, du behöver ett konto, så du kan antingen skapa det med Google eller med Microsoft. Men jag har redan ett konto, så jag backar och klickar på Educator Login istället. I det här Flipgrid så skapar du som klassrum. Alltså du skapar klasser helt enkelt. Så om ni ser här, så här ser det ut när jag kommer in på min sida. Då har jag två klasser här, SA17B och SA17A. SA17B har jag 0 videos än så länge. Och i SA19A så har jag 14 videos än så länge. Här står det Flipcode. Och det är den koden som jag ger till eleverna. Men det heter inte klassrum här, utan här på Flipgrid heter det grids. Så när du vill skapa ett rum, eller vad man ska säga, för en klass, så klickar du på Add New Grid. Och så vad ska den här griden heta då? Jag ska göra ett klassrum för min industrietta. Så jag tar namnet på den då, eller förkortningen på den klassen. Och sen när jag vill att eleverna ska gå in i den här klassen, då vill jag att de ska använda sin skolmail. Man kan också använda att jag kan skapa ett student-ID och ge dem, men det tycker jag är mycket krångligare. Plus att det står not for EU. Så det blir ju lite svårt då för oss. Det här tycker jag inte att man ska använda med tanke på GDPR och allting. För här så blir allting public. Så den här är bäst. Skol-email. Så den tar vi. Och här skapas det en kod automatiskt. Den tycker jag är lite krånglig. Så jag tar bort den här koden och så skriver jag EN19. Den var upptagen. Så jag lägger till svenska. Den fanns. IN19 svenska, den fanns. Går vi vidare till nästa. Och nu ska jag då lägga till skolmailen. Och det är ju då edu.sandviken.se. Sådär. Sådär. Nu kan jag kopiera den här länken genom att klicka på copy. Eller så kan jag klicka på Teams direkt. Så skickas den här länken till mitt team i Teams. Men det väljer jag att inte göra nu, utan nu kan jag bara kopiera den där. Och sen go to your grid, alltså gå till det här klassrummet. Ja. Nu har jag ju då här mitt klassrum. Här ser jag vad klassen heter. Här ser jag koden ifall jag skulle glömma bort den och en elev vill ha koden. Nu finns det redan ett topic här, men den tar jag bort för jag vill inte förvirra eleverna. Jag vill bara att det ska finnas sånt som jag skapar där. Så add new topic. Och så skriver jag tal. De ska nämligen hålla ett tal. Hur långt får det här talet vara då?
Tyvärr, det här är nackdelen med Flipgrid tycker jag. Och det är att de kan inte vara längre än 5 minuter. Så inspelningen stängs av. Men det man kan göra är att de kan lämna in flera gånger. Så om de håller en redovisning och den blir 5 minuter så stängs den av. Då kan de starta en ny och börja på det stället där de avslutade. Det blir fler inspelningar, vilket är negativt. Men det går alltså att lösa. Talet ska ju egentligen inte vara längre än 5 minuter. Så det här kanske till och med kan hjälpa vissa elever att se att tiden håller på att ta slut. Jag vet inte. Här kan man skriva någon instruktion eller någonting. Skrullar du in ditt tal. Skrullar vi ner lite så ser vi här att det finns resources som jag kan lägga till den här instruktionen. Ursäkta. Ursäkta. Den här instruktionen. Jag kan till exempel spela in en video med instruktioner och ladda upp här. Eller jag kan ladda upp en video från YouTube eller någonting som de kan se som inspiration. Och lite sådär. Så det här är alltså någon grejer jag kan lägga till i instruktionerna om jag vill. Create topic. All set. Sådär. Nu är jag inne i talet. Alltså i inlämningen för talet. Och det jag vill göra nu är att jag vill ändra lite inställningar. Ja, då är vi inne i inställningarna. Och det ser bekant ut direkt. Det här har vi redan gått igenom. Men om man fortsätter scrolla ner så kommer man till andra inställningar som är väldigt bra. Den här till exempel, topic status. Det här tycker jag är den viktigaste inställningen. För det är nämligen här som du avgör om du ska låta eleverna se varandras videos eller inte. Och det gör du genom att klicka här. När den här är grå på video moderation, då betyder det att eleverna kan se varandras videos. Gör du så att den här är grön, då är den moderated. Och det betyder att eleverna inte kan se varandras videos. Så den är väldigt viktig. Och då kommer du se den här symbolen. Vi kommer se den mer snart. Men den här symbolen i alla fall, en hand visar att de eleverna kan inte se varandras videos. Om nu eleverna kan det, om du väljer att eleverna kan se varandras videos, så kan du också tillåta att de kommenterar varandras filmer. Och då har du den här grön. Så är den här grön, då tillåter du eleverna att kommentera varandras videos. Men det gör inte jag, för att jag vill inte att de ska se varandras. Här kan du ta ett stoppdatum, ett inlämningsdatum. Och det har jag redan valt i förväg. Här nere så kan du välja om eleverna kan få redigera sina videos. Jag tycker att de kan få det, så den är grön. Här kan du välja om eleverna får skicka med länkar eller inte. Och det tycker jag att de kan få, så att jag låter den vara på. Här tillåter du elever gilla varandras videos och den är av för mig. Och här, view count, där kommer det stå hur många som har sett videon. Och den har jag också av. Sticky notes, det är om du tillåter eleverna att ha sticky notes inne i sin video medan de filmar. Och det tycker jag att de kan få ha, så den är fortfarande grön för mig. Video title, det är om du tycker att eleverna kan få skapa en egen titel på sin video. Och det tycker jag också att de kan få ha, så att det tillåter jag. På den här så väljer du om du bara vill att eleven ska ta en selfie. Eller om du bara vill att eleven ska göra en video. Eller inget av det. Men jag brukar ha både selfie och video. Och sen så scrollar vi ner lite till så kommer feedback. Och då brukar jag bara ha basic feedback. Och det är helt enkelt att du kan skriva feedback på elevens video. Så update topic. Klickar vi på och då sparas de här inställningarna.
Och då ser du att den här handen kommer upp här bredvid talet. Så, this topic is moderated. Vilket betyder att eleverna kommer inte kunna se varandras videos. Och nu kommer jag pausa den här inspelningen och logga in som en elev på det här kontot. Och skapa en video så att ni, och sen ska jag starta den här inspelningen igen. Så att ni ser hur det ser ut när man som lärare loggar in och ser en video. Så vi ses snart. Ja, då är jag tillbaka. Så om du går till din startsida, eller My Grid här uppe, så kommer ju dina klasser upp. Nu ser ni att klassen som jag skapade finns här i 19. Ni ser också att det finns ett topic och en video. Så jag klickar in mig på den här griden, det här klassrummet. Så scrollar jag ner. Så ser jag att det finns en inlämning här som vi skapade nyss, tal. Och så ser jag att det finns en video. Så jag klickar på den här helt enkelt. Sådär, nu är jag inne i talet. Och så scrollar jag ner. Och då ser jag att en elev som heter då Rebecka Markström har varit här och lämnat in en video. Så då kan vi väl ta och klicka på den då. Så kommer den upp här. Ja, så kan jag då lyssna på hela den här videon och se den. Lite sådär. Nu efteråt så kan jag då, om jag vill, kommentera det här. Bra jobbat, skriver jag. Och så... Där. Nu har jag sparat den feedbacken. Här kan jag kopiera länken till feedbacken och skicka till eleven om jag vill. Eller så kan jag e-mail feedback. Eller så lämnar jag det bara så här. Jag kan också spela in en videofeedback till den här eleven då, om jag vill. Men det är ingenting som jag brukar hålla på med. Ja, det var väl det jag tänkte visa. Bra jobbat har jag skrivit. Ja, så ser det ut. Och nu när vi har sett den här så finns det ju här att jag har sett den en gång. Jag kan också gömma den här videon om jag vill. Jag kan också ladda ner videon här. Så om jag skulle vilja ha den här videon på min dator så kan jag ladda ner den om jag vill. Jag kan också radera. Men det väljer jag att inte göra. Så. Ja. När alla har lämnat in talet, då kan jag ju välja att radera den här inlämningen. Så försvinner den. Så det var faktiskt allt som jag tänkte visa. Så har ni någon fråga så är det bara att fråga på. Annars så ses vi en annan gång. Ta hand om er. Hej då!